Jag ska gå igenom några deriveringsregler. Vi börjar med ett skrivsätt för derivaten. Om vi vill veta derivaten i punkten A, då skrivs det som f'A. Det skrivsättet får tala om att det är derivatan vi vill veta. Det är det den här lilla fnutten gör. I vanliga fall så har vi ju f av a. Det är ju funktionsvärdet i a. Men f' är derivatan i a. Så det skrivsättet kommer vi använda oss av i fortsättningen när vi vill veta en derivata i en viss punkt. I vanliga fall, när man ska ta reda på derivatan, så använder man sig av något som kallas derivatans definition. Den ser ut så här. f'x, alltså derivatan i punkten x, en godtycklig punkt, är lika med limes. H går mot 0 för f av x plus h minus f av x delat på h. Det här betyder alltså att vi har ett gränsvärde när h går mot 0. Det är ju det som har att göra med de här två punkterna som bildar en sekant. När de två punkterna närmar sig varann, när avståndet h mellan dem blir mindre och mindre, så närmar vi oss den korrekta derivatan. Men derivatans definition är ganska klumpig att jobba med i vardagen. För att vi ska kunna få ut en derivat mer praktiskt så har man då tagit fram deriveringsregler. De här deriveringsreglerna, de får fram en funktion istället för ett tal. Så de får ut till exempel att f'x är lika med 3x. Och då för att få reda på derivatan i punkten 2, f'2, så måste vi stoppa in att x är 2 i vår derivatafunktion. f'2 är då lika med 3 gånger 2, alltså 6. Så det här är den allmänna derivatan för hela grafen, medan det här är derivatan i just en punkt. Så våra deriveringsregler som jag kommer gå igenom nu, de ger alltid ett svar på det här formatet på något sätt. De ger oftast en funktion. Regeln som, den första som vi ska lära oss just nu, den ser ut så här. Att om f av x är lika med k, en koefficient, gånger x upphöjt till n. N är exponenten. Så är derivatan av den här funktionen, f'x, lika med k gånger n gånger x upphöjt till n minus 1. Det man gör är alltså att flytta ner exponenten så att det blir en koefficient och minska exponenten med 1. Den här koefficienten k behålls. Om vi tar några exempel. Om vi säger att vi har f av x är lika med x upphöjt till 4. Om vi jämför det med vår allmänna k gånger x upphöjt till n, så har vi ju att k är lika med 1. Det står ingenting framför x, alltså är k 1. Och n är 4. Vår derivata, f'x, den ska ju vara k
gånger n gånger x upphöjt till n minus 1. Alltså 1 gånger 4, för n var 4, gånger x upphöjt till 4 minus 1. Om vi förenklar det får vi f' x är lika med 1 gånger 4 är 4. X upphöjt till 4 minus 1. X upphöjt till 3. Så egentligen hade vi bara kunnat ta ner 4 dit och minska 1. Så är det klart. Om vi tar att f av x är lika med x upphöjt till 5. Då får vi f' x, derivatan, blir flytta ner 5:an, minska exponenten. 5 gånger x upphöjt till 5 minus 1 är 4. 5x4. Om vi tar att f av x är lika med 2x upphöjt till 2. Så får vi att f'x är lika med koefficienten ska behållas, så den blir 2. Sen ska vi flytta ner exponenten så det blir 2. Och sen ska vi minska exponenten. X upphöjt 1 är bara x, så får vi 2 gånger 2, 4 och x. 4x. Om f av x är x upphöjt 2 delat på 3. Då måste vi först skriva om den här så att det blir som en koefficient. En tredjedel gånger x upphöjt 2 för att det ska bli lättare att se hur det ska funka. Och då blir f'x, derivatan, blir då en tredjedel. För koefficienten är kvar. Gånger exponenten som vi flyttat ner. Gånger x upphöjt till en mindre exponent. X upphöjt till 1. Och då får vi ju 2x gånger en tredjedel. 2x tredjedelar. Eller 2 tredjedelar x. Så kan man också skriva. Så principen är hela tiden. Flytta exponenten. Minska exponenten. Flytta exponenten, minska exponenten. Det finns några specialfall. Så jag kommer att göra en tabell. Med lite allmänna. Vi börjar med funktionen av f av x är lika med 4. Alltså en konstant. Den funktionen har alltid derivatan 0. Om vi har funktionen x, alltså en första grads funktion egentligen, så får den alltid derivatan 1. Det här beror ju på att om vi har att det är x så måste f'x. Ska vi flytta ner exponenten, då blir det 1 gånger x upphöjt till. Men den här har ju exponenten 1 och 1 minus 1 är ju 0. 1 gånger 1, 1. Därifrån det kommer. Så bara x blir 1. Hade vi x upphöjt till 2, skulle 2 ner, då fick vi 2x för vi minskar den. X upphöjt till 3 blir 3. Flytta ner den. X minska där. 2. X upp till 4. Flytta ner. 4. X minska. 3. X upp till 5. Flytta ner. Minska. X upp till 6. Flytta ner. Minska. Så principen är hela tiden flytta ner och minska. För alla de här. Sen kommer vi också lära oss för sammansatta uttryck och mer komplicerade uttryck. Men det här är grunden i deriveringsreglerna. Och de här reglerna de står också på formelbladet.